Hej, det är jag som är Andreas Egryd. Jag tänker inte berätta varför jag inte heter Kvarnängen längre, men Egryd heter i alla fall, så är det. Ja, det är alltså jag som tillsammans med Jessica Lundahl som sitter någonstans där. Ställ dig upp, Jessica, så alla ser vem du är också. Det är vi som har jobbat fram det här programmet under det senaste året. Men självklart med stöd av väldigt många andra. Ni är flera stycken här inne som vi har varit i kontakt med på olika sätt. Det har hållits hearings och möten och en stor informationsinhämtning. Och inte minst stödet från Brå naturligtvis, som har varit helt avgörande för att jag ska kunna genomföra det här. Jag tänkte faktiskt börja med att visa upp programmet. Så där ser det ut. Ni som har varit lite uppmärksamma ute får gärna sett en roll-up där ute. Bakom den roll-upen så kommer det finnas en utskriven version av en kort version av programmet nu i pausen. Det är alltså så färskt som ni har fått höra både Pelle och Morgan här. Det är så färskt så att ni är verkligen de första utanför riksdagen som får se det här. Och den långa versionen, huvudskrivelsen, alltså, kommer att finnas på regeringens hemsida också i detta nu, tror jag faktiskt. Jag tänkte säga något väldigt kort om syfte och avgränsningar med programmet och beskriva de målområden som vi har lagt fram i programmet och som kommer vara grunden för den paneldiskussion som vi ska ha här om en liten stund. Och jag ska göra det här på 10 minuter, så att om ni tycker att det verkar forcerad så förstår ni vad det beror på. Om vi börjar med syftet med programmet. Ja, syftet är ju inte att programmet ska vara en komplett handlingsplan som ska svara mot alla kriminalpolitiska utmaningar vi just nu står inför. Det skulle bli ett väldigt stort program. Utan syftet är ju att lägga grunden för det brottsförebyggande arbetet. Att peka ut inriktningen. För er som sitter här inne så är det sannolikt ingenting nytt överhuvudtaget i det här programmet egentligen. Utan det som är nytt, det är att regeringen för första gången på 20 år sätter ner foten och säger att brottsförebyggande arbete är viktigt. Det är egentligen det viktigaste budskapet. Det pekar ut en inriktning och det ska utgöra en draghjälp till er alla som varje dag sliter med brottsförebyggande frågor lokalt. Och inte sällan i motvind. Så det är till stor del för er som det här programmet finns. Avgränsningar till programmet. Ja, det är ju, brottsförebyggande arbete kan ju vara så otroligt mycket. Det kan ju vara vad som helst nästan. Och som Morgan precis beskrev så har vi ju den grundläggande välfärdspolitiken. Vi har en fungerande skola. Vi har en hög sysselsättning. Det finns enormt mycket som syftar till att, eller rättare sagt, som bidrar till att minska risken för att en individ överhuvudtaget börjar begå brott. Men att inkludera hela det här i ett brottsförebyggande program, hela välfärdspolitiken, skulle vara väldigt svårt. Så vi måste försöka begränsa oss på något sätt. Vi måste försöka fokusera på att förebygga brott. Och när jag säger förebygga brott så innebär det att det är alltså försöka fokusera på sånt som görs med ett syfte. Det kan vara ett indirekt syfte, men det måste finnas någonstans där att det är brottslighet vi pratar om. Inte som en väldigt avlägsen bieffekt. Så det är någonstans inramningen här. Det här är ju det är en glidande skala. Socialprevention, där har vi ju, det är svårt att sätta en gräns för vad som är, verkligen görs för att förebygga brott och vad som görs av andra anledningar, men vi har i alla fall gjort ett försök att inte glida för långt in i den generella välfärdspolitiken i programmet. En annan utmaning är ju att hitta en struktur för programmet. Allas vårt ansvar, som jag tror att nästan alla har läst, har ju varit väldigt viktig. Men den är också den blandar ganska mycket äpplen och päron. Strukturen är inte alltid helt tydlig. Och det är ju lätt att det blir så, eftersom brottsförebyggande arbete just är nästan vad som helst. Att hitta en slags modellvärld eller struktur för att få ihop det här i något program, det är väldigt svårt. Men vi har i alla fall landat i två målområden, två huvudsakliga målområden. Och det ena är arbetsprocessen.
där vi sätter upp målsättningar. Arbetsprocessen är alltså hur vi ska arbeta. Och det andra målområdet är arbetets inriktning. Det praktiska arbetet, hur det ska bedrivas lokalt utifrån den lokala problembilden. Och i det första delmålet, delområdet, eller förlåt, det första huvudmålet, arbetsprocessen, så har vi två stycken delmål. Det ena är ökad kunskap och det andra är utvecklad samverkan. Det handlar kort sagt om att man måste veta vad man håller på med och man måste ha förmåga att hitta andra som håller på med samma sak. Ganska självklart egentligen. Och det är ju en god kunskap är ju grunden för att kunna arbeta effektivt mot brottslighet. Även uppföljning. Uppföljningsarbetet är otroligt viktigt för att man måste veta så att man gör rätt nästa gång. Nu backar vi. Det andra målområdet, utvecklad samverkan. Ja, det är ju, Brå har ju vid flera tillfällen konstaterat att samverkan kunde göras bredare. Vi skulle kunna involvera mer näringsliv, mer civilsamhälle i den lokala samverkan. Och Brå har också konstaterat att det behövs en pådrivande kraft lokalt. Det beskriver vi också i programmet. Inom polisen har vi kommunpolisen som ska fungera som den pådrivande kraften. Inom kommunen bör det finnas motsvarande funktion. En samordnande funktion som kan driva på, som kan samordna det kommunala brottsförebyggande arbetet på olika sätt och vara kontaktpunkten gentemot polisen. Det är också viktigt att de här funktionerna har mandat, att de är på rätt nivå eller att de har getts rätt mandat av sina ledningar att kunna utföra någonting. Att inte bara träffas och samtala utan att det finns någonting av substans, att man kan komma någon vart i det lokala brottsförebyggande rådet till exempel. När man då har det här på plats, när man har en bas, man har en god kunskap och man har identifierat vilka som eventuellt kan bidra till det brottsförebyggande arbetet. Ja, det är ju först då man landar i det konkreta arbetet. Som ju ska utgå från den lokala problembilden. Och det tjatar vi om hela tiden, men det förtjänar att sägas igen. Det är lokal problembild som ska styra arbetet. Och här har vi valt att strukturera programmet utifrån rutinaktivitetsteorin. Brottstriangeln alltså. Det finns en massa andra modeller. Nu låter det lite grann som public service. Men det finns massa andra modeller man kan använda också. Brottstriangeln behöver inte användas. Men det kan vara ett sätt att identifiera sin roll i organisationen. Andras, vad andra kan bidra med och så vidare. Och också att man kan, när man har ett lokalt problem så är det lätt att se att flera åtgärder kanske kan, flera olika åtgärder kan användas mot samma problem. Åtgärder som passar i de olika delar i triangeln. Och den första delen i triangeln, det här känner ni till, minska motivation att begå brott. Eller rättare sagt, triangelns är ju vänd. Det måste finnas en benägen person som begår brottet. Och då måste vi alltså minska motivationen hos den benägna personen. Det låter lite byråkratiskt att säga benägen person, men det är så det brukar kallas. Och här, det här på den sociala sidan då, så finns det ju hur mycket åtgärder som helst. Det är föräldraskapsstöd till återfallsförebyggande arbete, det kan ju vara jättemycket. Och det är ju här det är svårast att göra den här avgränsningen också mellan vad som är generell välfärdsarbete och vad som är där vi kan sätta etiketten på att det är brottsförebyggande. Det andra området som rutinaktivitetsteorin beskriver som en faktor som krävs att ett brott ska begås, det är avsaknad av kontroll eller avsaknad av kapabel väktare som det också kallas. Och här ska vi vända då det till att öka kontrollen, både formell och informell kontroll. Och här kan vi ju se ökad polisnärvaro, kameraövervakning, grannsamverkan eller för all del ökad social kontroll, föräldrar i grannskapet och sådär. Men det är ju svårare för oss att påverka kanske. Men det ingår ju så att säga i den här kontrollbenet av triangeln. Det är ju inte bara den formella rättsväsendets kontroll. Och slutligen den sista delen i brottstriangeln är den kanske mest situationella, att begränsa tillgängligheten till lämpliga brottsobjekt. Och de lämpliga brottsobjekten kan ju vara något som går att stjäla eller någon att slå på eller vad det nu kan vara. Och här
Här är näringslivet en jättestark aktör som vi försöker lyfta fram i programmet och beskriva att samverkan med näringslivet är jätteviktigt, men också med enskilda enskilda och nu ska vi se vad jag hade den här någonstans. Jo, jag skulle säga om näringslivet, ja. Att samverkan med näringslivet är ju central. Dels för att det är näringslivet som står för de produkter som riskerar att bli stulna, men också näringslivet som arrangerar evenemang, driver restauranger. Situationer där brott kan uppstå helt enkelt är ju ofta näringslivet huvudman för. Och då är det viktigt att vi har en nära samverkan med näringslivet på olika sätt. Och något vi särskilt trycker på i den här delen av brottstriangeln, det är ju fysisk planering. Precis som nämndes tidigare här, vikten av att vi har ett brottsförebyggande tänk när vi utformar bostäder. Om det ska byggas 700 000 nya bostäder de närmaste åren så är det otroligt viktigt att, inte minst kommunerna som har planmonopolet, att det finns med i byggprocessen från början ett säkerhetstänk och ett trygghetstänk. Det tåget får vi inte missa nu. Så det försöker vi också lyfta fram i programmet. Det här var den extremt korta introduktion jag tänkte att vi skulle få här. Där har vi en adress tillsammans mot brott. Här finns då programmet att läsa. Som sagt, det finns även där ute. Och tanken är nu att de här målsättningarna som jag precis har gått igenom ska användas som en bas för den paneldiskussion som vi nu ska ha. Eller? Det stämmer det. Och det här är alltså inte så att nu talar staten om hur allt brottsförebyggande arbete ska gå till, utan det här är samling av kunskapen, ja. Inspiration. Inspiration. En intresseväckare och en pådrivare. Nu vill vi faktiskt testa hur det här fungerar lokalt, hur de arbetar lokalt, hur man skulle vilja inom de respektive målområdena som Andreas... Vad hände med Kvarnängen? Jag bytte tillbaka till flicknamnet. Okej. Okay. Som Andreas pratade om tidigare, hur man vill samverka med till exempel näringslivet och civilsamhället och framförallt gott om exempel. För att kunna klara det så vill vi dels kalla tillbaka och hälsa välkommen på scenen också justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, men också en hel del andra som arbetar med detta. Om ni kommer upp allesammans så ska vi sedan presentera er en och en. En av dem är polis, ni får gissa vilken. En av dem är alltså Anna Schelin som är kommunpolis i Huddinge. Erik Wennerström, generaldirektör från Brå, han redan träffat, kommer sist där. Här kommer Morgan Johansson. Seth Åberg står i mitten här. Seth Åberg är alltså processledare på Umeå Brå i Umeå kommun förstås också. Och så har vi, var är Paula Grinde? Här är du, Paula Grinde som alltså är samordnare i länsstyrelsen, alltså det regionala samarbetet i länsstyrelsen i Uppsala län. Och du, Paula Grinde, vad tänker du att det nationella programmet för det brottsförebyggande arbetet har kommit? Hur bra är det? Det är hur bra som helst. Jag har jobbat i nästan 10 år med brottsförebyggande arbete, både på lokal och regional nivå. Och under alla de här åren så har jag verkligen saknat att ha en myndighet i ryggen, att ha en politik i ryggen. Så att under fjolåret när vi fick höra att det här var på gång, så jag tror att jag är gladast av alla. Det känns fantastiskt. Vi kommer att ha ett samtal fram till, det blir över 2. Någonstans 14.05, 14.10. Men var inte oroliga, ni kommer båda att hinna lyssna på era telefoner, fika och kamma er innan ni ska in i de parallella seminarierna som alltså börjar ungefär 14.30. Men det här är ett viktigt samtal så vi ska ha det nu allra först. Ska vi börja då med de två målområdena, Andreas? Och målområdet, det ena var alltså att kunskapen och samverkan, och där vill jag ha mycket exempel. Så jag börjar med det, Paula. Var i Uppsala letar du kunskap någonstans? Ja, vi har ju universiteten. Mm. Där skulle vi kunna utveckla arbetet mycket, mycket mer än vi gör idag. Jag jobbar ju med alla 8 kommuner och det är väldigt stor skillnad i
i kunskap. Men vi har ju några som har kommit väldigt, väldigt långt i sitt brottsförebyggande arbete. Så att vi försöker ju använda oss av dem också. För det finns enorm kompetens ute på det lokala planet. Och det är superviktigt att lyfta dem. Sätt Åberg i Umeå, det finns ett universitet även där, liksom i Uppsala. Vad kan akademin göra? Ja, väldigt, väldigt mycket. Jag tänker att det här är en... ska man säga, samverkan åt båda hållen, både från akademins håll. Man måste anpassa sin verksamhet så att den passar mer för de som jobbar mer praktiskt. Men också från oss praktiker att vi börjar dokumentera mer och verkligen föra att man jobbar kunskapsmässigt åt alla möjliga håll. Verkligen. Jag tänker också på att de här två prioriteringarna, det är verkligen något som vi ser lokalt också. Det är samma prioriteringar som vi ser i Umeå också. Ja. Andreas Egeryd, det här med kunskap är intressant. För det finns ett intressant exempel just med detta. Trygghet. Vad är trygghet? Och vad kan kunskapen om vad trygghet är styra arbetet? Ja, vi har en kort beskrivning i programmet om just vikten av att man har bestämt sig för vad trygghet betyder. Trygghet är ju en känsla. Och trygghet ska ju inte blandas ihop med utsatthet för brott. Och vi ser ofta att man inte riktigt har koll på att man blandar det här. Man pratar om tryggheten fast man egentligen menar utsattheten och säkerheten. Eller risken, eller vad man ska kalla den för faktisk brottslighet. Och det är ju en sån sak som vi försöker i programmet att föra fram kunskap kring. Att bestämma för vad trygghetsbegreppet betyder. Och att det betyder känslan av... Den upplevda trygghetskänslan helt enkelt. Ditt exempel där var våldtäkt i ett motionsområde. Berätta. Ja, om du till exempel har det har inträffat en våldtäkt i ett motionsspår för 10 år sedan. Det kan fortfarande leda till att många kvinnor inte vågar ta sig in i motionsspåret. För att det ligger en otrygghetskänsla över motionsspåret. Och då är det frågan om ska polisen strunta i att göra någonting åt det? Ska man ha informationskampanjer kring att det är tryggt här? Eller vad man ska göra? Vi har inga svar. Men det är viktigt att man ser att... Tryggheten kan påverka människor, eller otryggheten kan påverka människor väldigt mycket. Trots att platsen i sig kanske är väldigt säker om man ska se det rent strikt om det begås brott eller inte. Och det är det man måste förhålla sig till det i alla fall. Men inte motsatsen. En de facto otrygg plats med hög brottsnärvaro, den upplevs inte som trygg någonsin. Skulle den säkert kunna göra. Men jag misstänker att det är mer ovanligt att en farlig plats upplevs som väldigt trygg. Att det är falsk trygghet, men det kan säkert förekomma. Låt oss gå på evidensen. Erik i Brå, trygghets- och utsatthetsundersökningen. Berätta. Ja, det är NTU, den nationella trygghetsundersökningen, är ett av flera bidrag vi försöker ge till just behovet av kunskap. Vi beskriver problem i form av statistik, rapporter. Vi beskriver möjliga lösningar. Och vi försöker stödja utvecklingen av förebyggande insatser runt om i landet. När det gäller just den nationella trygghetsundersökningen som jag tror de flesta känner till. Vi har producerat den i över 10 års tid. Vi mäter både utsattheten för brott, den upplevda tryggheten och förtroendet för rättsväsendet i den. Vanligtvis så gör vi det genom att ta ut ett snitt med SCBs hjälp av befolkningen på 20 000 individer. I år, och det här vill jag tipsa de som inte har nåtts av det redan. I år gör vi för första gången i ett särskilt samverkansprojekt med Polismyndigheten. Något vi kallar en lokal NTU. Där vi istället vänder oss till 200 000 som ett snitt av befolkningen. Med samma typ av frågor. Trygghet, utsatthet för brott, förtroende för rättsväsendet. Men genom att vi tar ett sånt stort svep genom befolkningen så kommer vi att få en helt annan upplösningsgrad när vi presenterar resultaten. Det ska gå att läsa för vart och ett av alla landets 96 lokalpolisområden ska kunna se sin egen bild. Och det här inbillar jag mig kommer att kunna vara till nytta inte bara för polisen utan för alla som jobbar lokalt. Och så har ju Brå fått också rätt mycket extra resurser, både i man- och kvinnfolk men också i pengar till exempel till det regionala samarbetet. Och Morgan Johansson, varför får de extra resurser? Det är ju för att kunna utöva just det ledarskap som vi vill se också på nationell nivå. Och som jag känner att det nog har funnits ett behov av. När jag hör du säga att
ingen var gladare än du. Jag vet att det var många tror jag, faktiskt, som faktiskt har sett fram emot det här väldigt, väldigt länge. Och känner att när vi var med och bygga upp liksom grundstrukturen då för 20 år sedan. Sedan så hände något, när det väl, då hade vi en väldig skjuts i liksom uppbyggningen. Alla kommuner skulle ha lokala brottsförebyggande råd, antog planer och så. Och det blir en del, det blir ju en känsla när man håller på att bygga upp någonting. Men om man inte här underhålls på ett bra sätt, om man inte är beredd att ta nya steg, så riskerar det lite grann att falna, så att säga. Va? Och det här nya programmet är ju ett sätt för oss att visa ett. Det är helt avgörande om vi ska klara trygghetsfrågorna framöver, att vi jobbar förebyggande lokalt, att det är regering och riksdags uppfattning. Och två, vi är beredda att göra vad vi kan för att stödja det arbetet. Sen de här 40 miljonerna som vi sätter av, det inser jag ju också, det är inte det som kommer att lösa liksom, problematiken, utan det är det lokala arbetet med polis och kommun och organisationer och näringsliv. Det är det som kommer att vara avgörande här, tror jag. Om vi håller oss inom målområdet kunskap och samverkan, Anna Schelin från Huddinge, kunskapen. Kan ni ta in den? Eller ni som jobbar så nära brottsligheten, precis. Är det ni som levererar kunskap? Ja, från polisen så kan man säga historiskt sett så vi gör ju mycket saker inom polisen. Men vi har varit lite sämre på det här med utvärdering. Och vad leder det vi gör till innan vi startar med nästa insats, så har vi kanske missat att utvärdera det vi gjorde tidigare. Vad har hjälpt? Vad har inte hjälpt? Vad ska vi lägga fokus på? Och där ser jag att den här med ökad kunskap kan ge polisen lite skjuts i att få mer lärdom om och stöd och hjälp i att utvärdera våra insatser så att vi kan föra utvecklingen framåt. För ett exempel på samverkan som också ligger inom detta målområdet, arbetsprocessen. Seth Åberg, vad kan du berätta om samverkan, till exempel med civilsamhället, näringslivet eller exempel på akademins samarbete? Jag tänker att det är roligt att det står med om näringslivet också, för på det lokala planet så har vi ju en hel del samarbete. Det är som, ja men som Andreas här säger, att det är väldigt mycket som sitter ihop där. Vi har, ja men, kring prostitution till exempel, hotellen är ju jätteviktiga lokalt. Och det här med kontantbetalning till exempel, alltså krogbranschen i sin helhet, att de verkligen tar ett ansvar, ja men, i samarbetet med ansvarsfull alkoholservering, att de deltar i kurserna och att man tar till sig där också kunskap. Och ja, vi har många goda exempel kring trygghetsfrågor, alltså nattvandring, där vi har en lokal butik som är samordnade tillsammans med Svenska kyrkan i ett mindre ställe utanför Umeå, där man är liksom, för att få ihop det, där har näringslivet och det ideella också bidragit. Det är roligt att se att de bitarna finns med så tydligt i programmet. Paula Grinde, kan du ge exempel på samverkan som du har märkt bland kommunerna i Uppsala? Jag tänker, vi hade ju ett ganska stort problem när det gällde bilbrottslighet. Tillgrepp på bil, och det var både inbrott och man stal bilar och så vidare. Och så började man titta runt hur det såg ut, och det visade sig att där de här bilarna försvann så var det väldigt, det fanns ingen insyn från parkeringsplatserna. Då satte man ihop en bilgrupp, den här började med att heta bilgruppen i Håbo, och jobbade specifikt mot den här parkeringen, och man insåg att ungefär 90% av alla lyktor var trasiga, så det var, man bytte lyktor, man klippte buskar och så vidare och ökade bevakningen på de här. På ett år så gick det ner 60% med tillgreppsbrotten. Sen så, eftersom det här var ett vinnande koncept, så blev den här bilgruppen i Håbo mer ambulerande och åkte runt i länet. Men föll, eftersom det är det här med mandat och så vidare, och man går in och jobbar i andra kommuner. Men otroligt bra initiativ. Och väldigt effektivt. Du som möter olika kommunerna, det är olika förutsättningar överallt. I storlek, i tilldelning och hur mycket man viktar det här med det brottsförebyggande arbetet. Hur viktigt är det att ha en pådrivande funktion i varje kommun? Det är A och O. Det här är ju min käpphäst. Den här tragglar jag om jämt. Det vet ju minst du, Andreas. Därför att det är ju så, en samordnad funktion är ju den som har helikopterperspektivet i en kommun. Det är den som kan. Den kan sina förvaltningar, den vet hur skolan jobbar, den vet hur fritidsverksamheten jobbar, den vet oftast vilka föreningar som finns och så vidare. Och det här är ju, jag tycker det är superbra att ni verkligen trycker på det, att samordna funktionen är jätteviktig.
Men jag skulle vilja ställa en fråga där. Därför att det är ju så, när ANDT-arbetet kom upp på bordet för 10 år sedan ungefär, och man verkligen tyckte på vikten av det även från regeringshåll, då kom det också till stimulanspengar för att anställa ANDT-samordnare på projekt. Och då var det så, det var 50-50. Kommunen gick in med 50% och länsstyrelserna då fick stimulanspengar att ge till kommunerna. Och efter de här 3 åren så tog de här stimulanspengarna slut. Men då var tanken att tjänsterna skulle permanentas. Och i några kommuner så gjorde det, men i några kommuner så tyckte man sig inte se effekten tillräckligt nog. Så att man la ju ner de här. Och jag vet att ni har sagt inget svar idag. Men skulle det på sikt kunna gå och titta på den möjligheten igen? För jag tror att i och med att vi nu länsstyrelsen kommer att ha ett väldigt stort uppdrag i det här, så kanske det också skulle underlätta för oss att se till att arbete på det lokala planet blir ännu mer effektivt. Vem vill du ska ta frågan? Rimligen jag. Olga Johansson. Men du pratar om stimulanspengar för ANDT-arbete eller stimulanspengar för brottsförebyggande arbete? De ska du ta från någon annan säck. Ja, jag förstår. Ah. Jag var ju folkhälsominister när vi hade de här stora alkoholkommittén å ena sidan och mobilisering mot narkotika å andra sidan. Som vi har betytt väldigt, väldigt mycket, både för att hålla, tror jag, att faktiskt narkotikaanvändningen verkar ju inte öka. I alla fall inte, det är inte fler som använder narkotika nu än tidigare, trots att tillgången har ökat. Mm. Och det har jättestor betydelse. Och drickandet verkar ju faktiskt gå ner i ungdomsgruppen. Vilket är en av de positiva effekterna. Stimulans. Du vill ha stimulanspengar till. Jag har inga sådana pengar idag. Jag har de pengar vi har till länsstyrelserna och till Brå. Samtidigt så gick ju kommunsektorn med 25 miljarder i överskott förra året. Så vi har gett jättemycket pengar totalt sett till kommunerna i påse, så att säga. 10 miljarder till, va? Så det, jag tycker nog att man kanske ska vända sig till kommunen och säga, men nu är det här ett så pass viktigt jobb att se nu till att prioritera förebyggande insatser kommunalt. Och får jag bara flika in där, då tror jag också den nationella samordnaren som kommer att tillkomma nu, tror jag också har en jättestor roll just i det att få att entusiasmera kommunerna i det här. Absolut, och det är ju själva poängen med det vi gör här nu. Va? Det är liksom att säga att till alla lokala aktörer att det här är något som man måste se till att prioritera. För om vi inte gör det, ja, då kommer ni att få betala dyrt efteråt. Därför att varje individ som vi är inne på som hamnar i en kriminell livsstil kommer att kosta rätt mycket pengar. Förlåt Morgan Johansson, men nu nämnde du elefanten i rummet här. Den nationella samordnaren. Ja. Vad hände med honom? Jo, vi har ett antal kandidater som vi jobbar med, men vi är inte riktigt färdiga än. Det var nästa. Inte, vad hände då? Den kommer inom kort kommer vi att utse. Får jag fråga inom 2 veckor eller inom fler? Jag säger inom kort. Okej. Okay. Glöm inte att ni kan swipa in frågor hit. Ni går på den här sidan ni såg, dra åt höger och så kan ni skriva in era fritextfrågor. Sen så talar Linda Lindblom om ifall du har några frågor. Har du några frågor än så länge, Linda? Jag har massor av frågor. Ska jag ta någon redan nu? Vi tar en enda till panelen och det är om du kan hitta någon som ligger särskilt inom det här målområdet, kunskap och samverkan. Ja, då skulle jag nog vilja ställa frågan om, jag har fått in en fråga om just länsstyrelsernas framtida uppdrag. Där man skriver att länsstyrelsen tolkar regeringens uppdrag på väldigt olika sätt. Hur arbetet ska organiseras och struktureras och vilken status det ska få på regional nivå. Och där skulle man vilja ha ett lite förtydligande om just vad regeringen tänker om hur det ska organiseras. Ja, nej, men länsstyrelsen är ju det instrument vi som staten har regionalt sett. Jag menar, när vi ger länsstyrelserna såna här konkreta uppdrag och dessutom pengar, då menar regeringen att det här ska prioriteras av länsstyrelserna. Så den ska ha en, om du frågar efter statusen så är det, som jag varit inne på flera gånger tidigare, att regeringen betraktar detta som ett av våra viktigaste utvecklingsområden de kommande åren. Okej, vift om du har någon mer fråga sen, Linda, inne i det här swipe-fönstret. Andreas Egeryd, vi har ju hört
att det är väldigt olika förutsättningar i olika kommuner. Det berättar inte minst Paula Grinde som är samordnare i Uppsala län. Ska det här vara så här ska alla göra? Är det en sån manual som det här programmet är? Nej, det är precis tvärtom skulle jag säga. Det var därför jag var så tydlig med den lokala problembilden. Och där har ju Brå under väldigt lång tid verkligen jobbat för att den lokala problembilden ska vara den som, är, som sätter ramarna för arbetet. Och det är därför som också programmet inte är den här handlingsplanen eller metodhandbok. Man kan inte bläddra till P och slå upp personrån och tro att man ska hitta en metod. Det är ingen metodhandbok. Utan det är en helt annan produkt än så. Så att det är lokal problembild ska styra, men programmet ska ge både dragkraft och förutsättningar för att jobba med den lokala problembilden. Morgan Johansson? Ja, jag vill naturligtvis, det är själva ingången i det. Men låt mig också bara säga att jag tror det är oerhört viktigt att när man då tar det här lokalperspektivet, att man då utgår ifrån både hur det ser ut på riktigt så att säga, brottsstatistiken. Var är det man begår brott och vilken typ av brott handlar det om? Det är den ena delen. Men man måste också ta känslorna på allvar. Alltså, även om det är så att man har kanske en minskande tendens på vissa brott och det ser hyggligt ut i statistiken och så är det är medborgarnas förväntningar och det är deras trygghet som man måste utgå ifrån. Och man ska avhålla sig från, tror jag, att försöka bara förklara bort det. Ja, men det ser ut att gå på rätt håll, vi kommer att lösa det här och så vidare. Men vårt uppdrag kommer ju från medborgarna och är man oroad för en utveckling någonstans, då är det det man ska också, då ska det också väga oerhört tungt tycker jag när man utformar strategier och när man prioriterar vad det man ska inrikta sig på. Ta medborgarnas känslor på allvar också. Sätt Anna och Paula, jag kommer strax att lämna det här om målområdet som har att göra med processen. Så jag vill höra fler exempel på samverkan eller kunskapsutbyte. Anna Schelin. Jag känner att lite flika in det både Morgan och Andreas säger med här med upplevd trygghet kontra brottsutsatthet och få in samverkanspartner, så har vi ju många även volontärer till exempel inom polisen. Och där kan ju de göra en stor nytta för trygghetsskapande. För ibland åker en polisbil på en plats så är inte det säkert att det skapar mer trygghet, utan folk tänker, oj vad har hänt nu? Medan polisens volontärer är lite mer neutrala, men man ser ändå att polisen har gjort någonting. Polisen ser till att de finns här. Och det märker man gör en väldigt stor effekt. Och är också en resurs som ger extra skjuts i trygghetsskapandet. Men det finns någonting ni kan göra när ni kommer i bil som faktiskt förstärker tryggheten. Absolut. Jag tänkte lite på det som Andreas pratade om, det här motionsspåret. Det faktiskt inte sker brott. Med folk är så otrygga för att skett ett brott på 10 år. Och där kan man ju ta hjälp av samhället, både näringsidkare, polisens volontärer och andra volontärer, nattvandrare och så vidare, att vara synliga i sådana platser. För polisen kommer nog ändå alltid lägga våra främsta resurser där det är som mest brott, med tanke på hur resurserna ser ut. Jag tänkte på att det finns en skillnad mellan om ni kommer dit i bil och inte går ut. Ja, respektive absolut. Om ni lämnar bilen och går ut. För precis. Då händer det väl saker med trygghet. Det gör absolut. Åker förbi en polisbil vet ju folk inte om vi kommer för att det har hänt något eller om vi är där för att prata med medborgarna och skapa trygghet. Så att polisen kliver ur bilen och går ut och pratar med medborgarna skapar den här tryggheten på ett helt annat sätt än om vi bara svischar förbi en bil för att vara synliga. Sätt Åberg i Umeå. Ja, det där kan jag bekräfta också. Vi ser ju att polismyndigheten jobbar ju professionellt med närvaro på ett nytt sätt. Alltså vi har inte den här gamla typen av nidbilden av poliser kvar längre, utan att man vet vad närvaro betyder och jobbar professionellt utifrån när ska man synas, när ska man inte och på vilka sätt. Jätteviktigt. Jag tänker också kring det här som vi var inne på att flika in kring. Det står faktiskt utvecklad samverkan och det innebär ju att visst vi utgår från den lokala problembilden, men att vi har ett lokalt utvecklat samarbete på många håll. Men hur får vi, för utvecklingens skull så måste vi involvera då, ja men, det regionala och det nationella och kanske kopplingen alltså, över till forskningsdelen. Det behöver, alltså just den här utvecklade samverkan, att vi orkar trycka på i de frågorna, det är en jätteviktig utveckling alltså för att få det här att utvecklas. Mm. Och ska bara flika in också att man märker en otrolig skillnad i det du säger. Samverkan mellan polisen och kommunen där jag jobbar känner jag att det är jättebra samverkan. Mm. Och vi som samverkar och involverar i processen har ju jättebra koll. Utmaningen nu är ju att även sprida samverkan i sidled inom polisen så att våra medarbetare känner till hur samverkan fungerar och hur man ska göra och även inom kommunens del. För att vi som jobbar med det, vi kan det här jättebra, men kommunen, hos oss finns det ju 6 000 medarbetare inom kommunen, att få alla dem att veta
det som vi jobbar fram. Det är ju stora utmaningen, men samverkan är otroligt mycket. Andreas, bättre. Kan du ta nästa bild? För det är alltså arbetets inriktning, och det är faktiskt de tre anledningarna till att brott begås. Det ena är motivation, och det andra är bristande kontroll, och det tredje är då att det finns brottsobjekt som är intressanta. Om vi tar det första, minska motivationen, och nu vill jag också ha de här lokala exemplen. Paula, Seth, Anna och även kunskaperna som Brå kan förmedla. Hur kan man minska motivationen? Vad finns det för exempel? Jag är särskilt ute efter den här IKEA och ficktjuvarna exemplet, Anna. Ja, just det. Vi hade IKEA, stora företag, man får nämna varunamn här, vi är inte i public service, jag har fått veta. Problem med ficktjuvar på IKEAs varuhus, och det tror jag finns på alla IKEAs varuhus. Folk hänger av sig jackan i restaurangen, går och hämtar mat, eller när de kommer tillbaka till plånboken borta, när de kommer till kassan. Och där var faktiskt näringslivet var lite oroliga från början att involvera polisen och polisens volontärer, för de vill ju inte att deras kunder kommer dit, så står en polisvolontär i dörren och säger att här finns det problem med fickstölder. Men de märkte fördelen med det, och vi har ett jättegod samverkan där, att polisens volontärer informerar de som kommer att vad man ska göra av sina värdesaker, häng de inte på stolsryggen, har de inte ryggsäck och så vidare, och man märker en minskning så fort det görs insatser. Men ficktjuvarna kommer ju och går också i omgångar, så att det måste man jobba kontinuerligt med. Men det är en jättegod samverkan mellan näringsliv, polis och volontärer i den delen, och det minskar ju motivationen för ficktjuvar att gå in på varuhuset när det står någon redan i dörren. Och om vi pratar om det här med återfall som har med motivationsdelen att göra. Vi såg i Svenska Dagbladet igår, tror jag, att det aldrig har varit så många i Järva som vill, utanför Stockholm, som vill alltså lämna kriminaliteten. Men vi har ett problem där. De kanske har skulder självfallet, och de blir åtalade. I USA finns det andra möjligheter som vi ska höra igen. Vad kan man göra för att motivera återfallsförbrytare? Vad säger ni som arbetar lokalt? Om du inte har det, så kan jag ta några exempel som Camilla Salazar kommer att komma med imorgon. Och det är förstås att kanske någon slags försörjningsstöd, så att man får hjälp med sin ekonomi. Och faktiskt, David Kennedy kommer att prata om att man faktiskt tänker de här brotten som du har begått, de kanske vi kan glömma om du slutar begå nya. Det här är ju svåra överväganden. Vad säger lagstiftaren om det? Det sista här om att låta... Nej, jag tänkte inte prata om det. Jag tänkte säga att när man utvärderar kriminalvårdens insatser, om man har kommit ut från fängelserna, så är väl den allmänna bilden den. För det första att återfall i brott faktiskt minskar. Det är nog den bäst bevarade hemligheten i hela kriminalpolitiken. Det är att sedan 10-12 år tillbaka så minskar alltså andelen som återfaller i brott. Och det är över nästan hela linjen. Och det tror jag delvis hänger ihop med att man faktiskt jobbar bra i kriminalvården nu med evidensbaserade program, så det fungerar. Men det man saknar, tror jag, det är ju själva när man kommer ut ur fängelse och ska ut igen. Va? Och här krävs också en mycket bättre samverkan mellan kriminalvården och kommunen. Och vi kommer inom några veckor att presentera ett ny idé vi kallar för inslussprogram. Inte utsluss, utan insluss. Man ska ju in igen i samhället, så att säga. Som vi har bett en utredare att titta på hur man skulle bli bättre på just samverkan kriminalvården-kommun. Och då, för det som man måste försöka jobba med där, det är ju att det finns någon form av sysselsättning när man kommer ut, om det är ett jobb eller om det är utbildning, att det finns en bostad och gärna också ett nytt socialt nätverk, så man inte hamnar tillbaka igen i det gamla gänget. Ska vi ta nästa bild också, Andreas? Jag hoppas att det står den formella och informella kontrollen. Paula, kameraövervakning, vad vill du säga där? Men det är en del i det här programmet som står att administrativa åtgärder mot brott. Att man faktiskt, när det gäller tillsynsåtgärder, och då utifrån att jag jobbar på länsstyrelsen, så är det ju länsstyrelsen som ger tillstånd för kameraövervakning. Och där tror jag att vi kan göra mycket, mycket mer. Ett exempel då från mitt län är att vi har ett resecentrum som har varit ganska så hårt åtsatt när det gäller kriminalitet. Och också väldigt hög otrygghet bland medborgarna. Och där har man ju haft samtal mellan länsstyrelsen som ger tillståndet, och man har visat på brottsstatistik och så vidare på olika undersökningar, och som faktiskt har gett resultat.
Det behöver inte betyda att man ska sätta upp kameror överallt. Men just i det här specifika fallet så tror jag att det är väldigt bra att man har den dialogen mellan. För att länsstyrelsen vet ju inte riktigt vad som ligger bakom ansökan alltid. Morgan, det är dina länsstyrelser som är mer tveksamma. Ja. Det kan ju vara osäkerhet på lagstiftningen. Och det ska vi göra någonting åt. Jo, jag kommer ju precis från vi har varit i Seved, Sofielund här i Malmö nu på förmiddagen. Och de hade ju för några år sedan just problem precis med det. Att de fick inte tillstånd av länsstyrelsen för att sätta upp kameror där polisen hade begärt det. Nu löste man det efter ett tag och nu säger faktiskt de mest brottsutsatta platserna, de tidigare brottsutsatta platserna runt Sevets plan är nu kameraövervakade, vilket då innebär att man har ju stört bort en stor del av den öppna narkotikaförsäljningen. Man löste det här så att säga, men vi vill ju från vår sida gå ett steg längre och säga att det ska bli lättare också lag när vi har en utredning på gång när det gäller kameraövervakning. Och en av inriktningarna där är att just vi ska göra det lättare att kameraövervaka särskilt brottsutsatta platser. Det finns ett stort stöd bland allmänheten för det. Det finns en diskussion om är det här verksamt eller inte. Jag tror att det i vart fall blir lättare att klara upp brott i efterhand när man kan se det. Och som det kan också ha en effekt på sånt som till exempel öppen narkotikaförsäljning för att få bort det. Så det gör vi. Ska vi ta bilden också om brottsobjekt, Andreas? Och här har vi också en del intressanta exempel. Och här om den fysiska planeringen. Jag vet inte om det är Sättel Andreas som vi pratar om det här, hur man bygger för att undvika brott. Ja, jätteintressant att få med det perspektivet också. Det är något som vi ser, alltså, jag kan tänka mig att fler kommuner jobbar med det här också. Det ligger tiden med just hur man planerar, alltså stadsplaneringen. Alltså, i samband med att man ska förtäta och de bitarna ligger i linje med folkhälsomålsättningar. Det finns jättemycket att göra kring just den fysiska planeringen bland annat. Men även inte bara fysiskt utomhus utan även jag har ett exempel från Fritid Unga i Umeå som har gjort en genussmart fritidsgård, nybyggd fritidsgård. En genussmart fritidsgård. Vilket gör att den blir tillgänglig för alla egentligen. Ökad tillgänglighet ur en mängd olika aspekter men för att öka tryggheten för att alla ska känna sig välkomna att inte fritidsgården tas över av killgänget eller att det blir bara dominerat av tjejer utan att den verkligen tar tillvara på många olika olika perspektiv och det är ett sätt. Och det är också en grupp som alltså fritidssektorn har haft ett lite dåligt rykte i brottsförebyggande sammanhang tidigare och de har verkligen skärpt upp sig här de senaste åren tycker jag. Intressant med jämställdhetsperspektivet också. Vad vill Erik? Jag tänkte nämna säga? Att även när det gäller det här området begränsa tillgängligheten till lämpliga brottsobjekt där som ett resultat av den resursförstärkning Brå har fått efter regeringens satsning här så har vi initierat ett forskningsnätverk som utgår ifrån KTH i Stockholm och den del av KTHs forskning som sysslar just med infrastruktur. Ett nätverk som heter Säkra platser och som jag tror att och hoppas att flera av er har varit i kontakt med. Annars ta och googla upp det och se vad som händer i det nätverket. För det syftar just till att jobba med fysiken. Så att säga. För att ta ett exempel till från Umeå som sett berätta som jag tyckte är så fascinerande. Här finns det antidopningsgrupper som arbetar i den här stupröret. Och sen annan som arbetar med mäns våld mot kvinnor. Och vad tänker du om detta, sett Åberg? Ja, vad händer då? Då råkar jag finnas med i båda de grupperna. Och då tänker jag, ja men de här kanske borde träffas. Och jag tror att några av er är med här som är med i de här. Och det blir jättehärligt. Alltså när man har haft ett arbetsområde där man jobbar med information kring doping. Och man har träffat dem som är idrottsaktiva och jobbar med gymmen. Och sen då har man ett stort arbete som jobbar med mäns våld mot kvinnor. Och kring de insatserna. Men man har inte riktigt
riktigt koppla ihop att, ja just det, när polisen gör ett beslag av doping, när är det? Jo, det är när en våld i hemmen, mäns våld mot kvinnor. Mm. Och helt plötsligt så, ja men om de här två grupperna gör något tillsammans, då når man varandras målgrupper. Båda två grupperna, ja men hur ska vi nå ut, har sagt liksom, hur ska vi nå ut, hur ska vi få fler att komma på våra utbildningar, våra träffar och ta del av vårt arbete. Men om man slår ihop det, ja men helt plötsligt blir det både ett nyhetsvärde och ett intresse för dem, ja men det här var en intressant vinkel. Inte ett underbart exempel. Det är inte bara kunskap och samverkan, utan också en slags kunskapsbaserad kreativitet hos dig att tänka ihop de här grejerna. Och det är det som nationella programmet är. De olika exemplen finns här också. Vad, Seth Åberg, tycker du saknas i det nationella programmet? Jag tänker att det sitter ihop också med just den här frågan. Alltså att vi jobbar mycket nära jämställdhetsarbetet i det brottsförebyggande arbetet. Och visst, det finns med ett kapitel om jämställdhetsperspektivet i programmet. Men de här vissa arbetsområden, det är viktigt att avgränsa. Men de här, alltså våld eller brottslighet och framförallt våld är extremt könat. Det går inte att komma ifrån. Och då duger, jag tycker inte att det riktigt duger att man bara har ett litet kapitel kring att ett perspektiv, utan jag skulle vilja, eller det är väl kanske inget jätteproblem med programmet. Jag tror att det går att tillämpa sen i praktiken. Och det är inte själva skrivningen som är problemet, men att här krävs det att man faktiskt väver ihop de här två områden på ett tydligare sätt. Mm. Finns det något mer som ni, Paula, Anna, tycker saknas i programmet som ni skulle kunna fråga Andreas Morgan om? Ni behöver inte bara säga, passa på nu om det finns något sånt. Jag tror man bara får komma ihåg att det här programmet inte är något som talar om hur man ska göra, utan det är bara för att ha en tyngd och ha med sig till sina olika sammanhang att nu vill regeringen lyfta fram det här, det finns ett stöd, Länsstyrelsen och Brås vill, att det finns helt en tyngd bakom att man jobbar med frågorna. Jag har jobbat med brottsförebyggande i 7 år och det känns så skönt att det liksom lyfts upp ytan mycket mer senaste åren. Det är ju inte från och med idag, utan det här är ju ett arbete som håller på under lång tid, som Paula sa, att men Andreas eller Morgan, innan. Vi tar det här, bra att det finns, men jämställdhetsperspektivet saknas. Nej, men det är ju helt korrekt. Jag tror att 96% av de som sitter i fängelse är män. Mm. Och det är väl alldeles självklart att om mäns våld mot kvinnor ska upphöra, vilket är regeringens mål, då är det ju männen som måste ändra på sig. Alltså det är ju där liksom, men det måste man ändå vara tydlig. Så att Vi har ju på den nationella politiken har vi förstås både handlingsplaner och vi har förstärkt kvinnojourerna, brottsofferjourerna, så de har mer pengar än vad de faktiskt någonsin har haft tidigare. Men jag tror att det också tjänar på, tror jag, precis som du påpekar, att vi varje dag så att säga lokalt funderar över när vi går in för att förebygga brott, hur ser vi jämställdhetsaspekten här på ett bättre sätt. Så den tycker vi absolut, den synpunkten, att vi kan ta med oss. Hörrni, jag ska snart släppa er fria, men vi har fått en del intressanta frågor. Linda Lindbom, vad har du? Vi har fått så mycket frågor så vi skulle behöva egentligen lägga till en timme eller två. Men jag har valt ut några av dem som har ställts flest gånger. Och en av de frågorna som återkommande dyker upp, om jag ska försöka sammanfatta den, är hur man har resonerat just kring det med en lagstiftning för kommunernas ansvar i det brottsförebyggande arbetet. Hur har ni tänkt kring det i programmet? Det finns inget obligatorium än för kommunerna för det, och vi har inga sådana förslag heller. Så jag tycker att låt oss börja med det här, det nya programmet och sättet att jobba. Och skulle det visa sig att det finns kommuner som så att säga släpar efter och som tycker att det här tycker vi inte är särskilt viktigt, då får vi väl överväga det igen så att säga. Men det här är vårt sätt att nystarta programmet så att fler kommuner nu engagerar sig. Det här var intressant. Ett sätt att nå ända fram till regeringen direkt med att swipa en fråga. Vad har du med, Linda? Dels så är det väl en fråga som är ställd till Brottsförebyggande rådet just om en tur lokal. Så undrar man lite grann hur Brottsförebyggande rådet har resonerat när man väljer att göra undersökningen på polisområdesnivå. Flera polisområden har ju många kommuner, och hur tänker man där att man inte gör på kommunnivå direkt? Som jag nämnde så är NTU lokal är ett samarbete mellan Polismyndigheten och Brå.
vill säga där uppdraget formuleras som ett önskemål från polisen som har ett önskemål om att få se upplösningsgraden per polisområde. För att kunna ge en så tydlig bild som önskas på polisområdesnivå så krävs det alltså ett så stort initialt uttag av respondenter som 200 000. Skulle vi bryta ner det ytterligare så skulle den här undersökningen som redan är gigantisk, den är nog den största av sitt slag på den här sidan Atlanten, få lov att bli ett ännu större underlag. Och det var... Är det verkligen så? Är det den största i sin slag på den här sidan Atlanten? Jajamensan. Det är fantastiskt. Bara. Det är helt, det är man läser sånt varje dag. Så svaret är det skulle kräva ytterligare resurser som inte finns idag. En sista fråga, Linda. Japp, det är en fråga som har återkommit. Om ni skulle kunna beskriva någonting om den nationella strukturen, hur tänker er? För frågor har kommit i lite olika varianter om hur ska de nationella myndigheterna, hur ska vi stötta dem genom det här programmet att sluta jobba i stuprör så att det blir tydligare för regionala och lokala aktörer vad som ska göras. Är det vad den nya nationella samordnaren, hur den ska arbeta? Är det frågan handlar om? Nej, det är inte. Mer hur det brottsförebyggande arbetet, alltså de myndigheter, alltså det kanske kan vara Skolverket eller Brå eller liknande, att okay. De lokala aktörerna upplever att det är för mycket stuprör, det kommer för många signaler. Hur har man tänkt i det här programmet att det ska bli bättre? Har du ett svar, Morgan? Nej, men jag är också väl medveten om att den statliga myndighetsstrukturen ibland kan vara ett hinder, så att säga. Men nu öppnas det ju faktiskt en sån här kanal där vi säger börja med att nu bygga ut och förbättra det lokala brottsförebyggande arbetet enligt de riktlinjer som finns. Och skulle det vara så att vi behöver göra saker för att förändra de statliga myndigheternas sätt att jobba för att underlätta, ja, då är vi ju naturligtvis lyhörda för det. Så att det vill jag gärna säga att det medverkar vi gärna till. Andreas Egeryd. Ja, det är väl egentligen en fråga för Erik, men Brå har ju också precis fått ett nytt uppdrag som Erik pratar om, den förstärkta rollen. Och i det ligger ju också att skapa en nätverksstruktur för samverkan också på nationell nivå. Sen hur den strukturen ser ut, det kan ju vara väldigt beroende på vad man ska samverka kring, så att säga. Men det finns ändå ett embryo till en nationell samordning hos Brå som är mycket tydligare än vad den varit tidigare. Jag ska bara säga en praktisk sak också. Det står på det här kortet vilka seminarier ni ska vara med alldeles strax. Det finns på de här tv-tavlorna och i programboken var de olika seminarierna, parallella seminarierna, pågår någonstans. Det här vi ska vara och käka middag ikväll. Här ska vi dansa. Det här är dansgolvet alltså. Klockan 19 samlas ni för en drink här utanför. Jag ska berätta att Erik Wennerström, han är inte bara generaldirektör, han är också värd. Och han ska ge deltagarna här presenter. Tack för att ni kom. Paula Grinde, Anna Schelin, Seth Åberg, Anders Egeryd och justitieminister Morgan Johansson. Tack för att ni kom.